Så vi går snabbt vidare i programmet. Så Anna Adrian, du får komma fram, för du ska tala om mynt i långa rader. Du är ju konservator på Göteborgs stadsmuseum, och det ska bli intressant att höra vad du har att berätta om pengar. Hej, och ja, som sagt, jag heter Anna Adrian och är konservator på Göteborgs stadsmuseum, och jag ska berätta om vårt arbete med museets mynt- och medaljsamling. Nu ska vi se. Vid Göteborgs stadsmuseum pågår sedan 2011 en inventering av museets mynt- och medaljsamling. Och det startades som en del i ett forskningsprojekt om 1800-talets banker. Men det växte i omfattning när vi insåg hur stort behovet var av uppordning av samlingen. Man kan dela in arbetet i tre faser, där den första fasen var att vi helt enkelt var tvungna att lösa en akut förvaringssituation. Vi var tvungna att flytta på föremål för att överhuvudtaget kunna komma åt materialet och röra oss i rummet. Det andra var en planeringsfas där vi planerade bättre förvaring och inköp av nya skåp och syrafria askar. Och den sista och längsta fasen, det var själva uppordningen och sorteringen av materialet. Parallellt med det här så genomförde vi hela tiden stickprovsinventeringar av olika slag utifrån, eller jämförde dem med olika typer av inventarieförteckningar som vi hade tillgång till. Museets mynt- och medaljsamling tillhör en av Stadsmuseets äldsta. Stadsmuseet bildades 1861. Och det var länge en av de mest värdefulla samlingarna och viktigaste samlingarna på museet. Och den var väldigt, den väckte stort intresse både från allmänheten och från donatorer. Den hade också flera stora utställningsytor på museet med permanenta utställningar. Det här är en bild från museets, eller utställningen på museet. Men på mitten på 1900-talet så tappade man lite intresset för mynt- och medaljsamlingar. Och 1967 packade man ner hela utställningen i lådor. Och sedan dess så har man bara kunnat se samlingen genom bokade besök. Samlingen flyttades runt i flera omgångar, men hamnade på 1990-talet i ett bankvalv, och där står den fortfarande. Frågetecknen var väldigt många kring samlingen, både vad det gällde samlingens föremålsbestånd men också dess historia. Så att arbetet har varit mycket att lägga ett pussel, för att ett av huvudproblemen med samlingen är att det saknas en enhetlig förteckning. Man har inte fört någon liggare från början, utan man har mynt och medaljer har förts i olika förteckningar i olika böcker. Så att det har verkligen varit att lägga ett pussel. Vi har varit två personer som har jobbat med inventeringsarbetet under hela tiden. Det har varit jag och min kollega Christian Thorén, som är föremålsintendent. Vi har tyckt att det har varit bra att vi har varit samma personer som har jobbat hela tiden. För att det har varit ett bra sätt att ta tillvara och bygga vidare på den kunskapen som vi har fått under arbetet. Eftersom samlingen förvaras i ett bankvalv, så har vi varit hänvisade till bankens öppettider. Vi har också behövt boka varje gång vi ska i förväg, varje dag vi ska jobba, och också registrera oss med legitimation och skriva in oss. Men det har faktiskt känts ganska bra att göra det. När inventeringsarbetet började så låg delar av medaljsamlingen i lådor direkt på golvet i valvet. Tyvärr har jag inga bilder på det, för som så ofta när man kommer in i sådana här projekt så förstår man inte hur stort arbete det kommer bli. Så man förstår inte att man borde ha tagit bilder från början. Men det här är en bild från arbetet, fast när det har pågått en stund då. Totalt var det cirka 30 papplådor som stod på golvet, med ungefär 150 medaljer i varje. Så ungefär 4000 medaljer som stod på golvet, som vi var tvungna att få undan för att överhuvudtaget kunna röra oss.
Medaljerna låg i en ziplockpåse. Det fanns ingen information om vad man hade packat, varför man hade packat, vad medaljerna, vad det var för någonting. Det enda som fanns var 2 stycken siffror på varje plastpåse. Men vi visste inte vad de siffrorna var. Längs med sidan, det är de som ser till vänster där, så stod det gamla tomma träskåp som vi förstod att man troligtvis hade använt till medaljer. Så vi packade bara upp alla lådor och la in de här ziplockpåsarna i skåpen bara för att ha dem någonstans, ha dem liggande någonstans. Men vi försökte att behålla ordningen och även skriva upp alla eventuella siffror som stod på lådor och så, för att vi tänkte att kanske har vi användning för dem längre fram. Ovanpå skåpen stod också ett mishmash av lådor och arbetsmaterial och böcker av olika slag. Förutom medaljerna på golvet så stod det också en arkivhurts i valvet. Den var också full med medaljer. Cirka 8000 ytterligare medaljer uppskattar vi. Varje medalj i det här, de låg i en liten cellofanpåse tillsammans med en etikett. Och på etiketten stod det lite information om varje medalj. Det låg också tomma cellofanpåsar i det här skåpet med en etikett. Och vi förstod inte först, men till slut insåg vi att de här lådorna med medaljer i ziplockpåsar som stod på golvet, de medaljerna hade varit utställda i de gamla utställningarna fram till 1967. Så man hade alltså tömt utställningarna, packat ner dem i lådorna, men inte stoppat tillbaka dem i sin original eller tillsammans med sin information. Så det här följde alltså arbetet att para ihop varje medalj i ziplockpåsen med etiketten som låg i den här arkivhurtsen. Det var också då vi insåg att de här 2 siffrorna på ziplockpåsen, det stod för monternummer och föremålsnummer i utställningen. Så det kunde vi ha en viss användning för, eller hjälp. Det var en hjälp när vi sen skulle para ihop de här. Men det här har ju varit ett väldigt stort arbete i sorteringen. Målet med uppordningen var att få till en bättre förvaring. Och då innebar det att vi ville byta ut cellofan och ziplockpåsarna till syrafria askar. Vi kunde inte använda de gamla träskåpen, utan vi köpte in nya plåtskåp. Och här var målet med upphandlingen var att, förutom att ha stabila och funktionella skåp, så ville vi också få in så många lådor och medaljer i askar som möjligt. Så att vi köpt in skåp som rymmer 40 lådor i varje skåp. Och då har vi ändå en hylla överst. Målet har varit att de flesta av oss ska kunna kika ner i alla lådor utan att behöva stå på en pall. Vi beställde även 11 000 syrafria askar i 3 olika storlekar. De är i syrafri kartong och de har klamrade hörn. I de fallen som medaljerna inte passade bra i askarna av någon anledning, så skar jag och vek till egna askar i syrafri kartong, men med limmade hörn. Så här i backspegeln så skulle vi göra om det, så skulle jag beställa fler storlekar av olika askar. Men också att vi skulle planera att askarna så att de passade bättre i lådorna. För att det gick ganska fort när vi gjorde våra uppskattningar och beställningar. Och vi visste ju heller inte riktigt vilka storlekar vi behövde. För vi visste ju inte hur storlekarna på medaljerna, utan det blev väldigt mycket en uppskattning. Men det som vi har idag är att de 3 storlekarna, eller de storlekarna på askar vi har, ibland de är kan vara svårpackade tillsammans. Det är svårt att optimera varje låda. Lite erfarenheter då. Vi har genomfört det här arbetet vid sidan av våra ordinarie arbetsuppgifter. Vi har lagt i genomsnitt en arbetsdag per månad sedan 2011 på detta, och det ger ungefär 900 timmar fördelat på 2 personer. I vissa perioder har vi haft långa uppehåll, men i andra perioder har vi jobbat flera dagar varje vecka. Men vi har försökt att hålla en viss kontinuitet, för man glömmer så lätt. Och vi har också lärt oss att föra arbetsbok
Så i slutet när vi har avslutat ett arbetspass eller en arbetsdag så har vi skrivit upp för det vad vi gjorde så att vi kommer ihåg det nästa dag. Men det är väldigt tillfredsställande att se att materialet förvaras mycket bättre idag och att är mycket bättre i ordning. Och museet har ju också en helt annan kunskap om samlingen idag som man inte hade innan inventeringen började. Så tack! Ja, det där gjorde ni bra. Vilket detektivarbete. Ja. Jag blir väldigt imponerad. Ja, det är intressant det här med arbetsdagbok. När började ni med det? Lite i efterhand eller? Ja, det var inte från början. Jag kommer inte riktigt ihåg, men vi hade ju lite längre uppehåll. Och då insåg vi att det var svårt. Det tog tid att komma in i det då. Men just det, ett projekt, vad bra det är att man har en... Ja, det är väldigt bra faktiskt. Och det har ju också varit så att vi har kunnat gå tillbaka. För att ibland har man undrat när var det egentligen det hände eller när var det. Så då har vi kunnat gå tillbaka och se när vi gjorde vad. Ja, jättebra. Har vi några frågor här till det här? Jag sa pengar, jag läste mynt va? Men det är väl precis. Ja. Men lärdomen är väl också att det går liksom inte att göra inventeringen om man inte har gjort uppordningen. Nej. Så är det. Ja. Har vi några frågor här till? Medan ni funderar kan jag säga att Anna inleder ju här nu Öppet forum som ju är samlingsforums specialare kan man säga. Där man har 10 minuter på sig och så är det 5 minuter till frågor och sen och byta talare och så. Så det är ju lite av mitt favoritdel av programmet här. Det går i långa banor verkligen. Ja. Hade vi några frågor till Anna? Nej, bara en liten snabb fråga till dig då. Hur ska de förvaras nu? Alltså, var säkerhetsmässigt och sådär? De står i valvet, men hur det kommer bli i framtiden, det vet vi inte riktigt. Alltså, många valv, bankerna slutar ju ofta med valv nu för tiden. Så att vi får se hur det blir, men det är inte riktigt löst. Nu så har vi kommit så långt att de är bra i det här skicket, så får vi se vad som händer sen. Ja. Okej, då ger vi dig en varm applåd. Tack för att du kom.